Ja, du har rätt. Jag har hamnat i fängelset igen. Och det är på grund av den där rackbajsaren som heter Barry. Oh, kolla in hans navel. Det ser lite läskigt ut. Det där är ett svart hål. Hallå? Hey yo, Barry, släpp ut mig här. Okej. Det verkar som att han lyssnar på mig. Åh, har du också hamnat där? Det var ju tråkigt. En nallebjörn av världen. Wow, det är pilar i marken. Okej, pilar i marken borde betyda... Wow. Okej, vi är redan på väg att ta sig ut därifrån. Ursäkta, jag ska bara öppna. Vänta, Barry. Är han kvar här nu? Barry stack. Och nej, jag tror han såg att vi drog härifrån. Keep punching. Vi ska slå den här. Ha, boom, bam. Woohoo! Det är så coolt. Så vi kör i första persons vy, mina vänner. Det är inte ofta man gör det i Roblox. Boom. Okej, det här är coolt. Upp. Okej. Så, vi ska nu se om vi ska trycka på en stor fet röd knapp. Ge en stor tumme upp på den här videon. Ifall du vill att jag trycker på den här. På ett, på två. Nej, jag såg att du tryck. Tryck på tumme upp, säger jag. Så gör det nu. Okej, bra. Tack. Då kör vi. Vänta nu. Okej. Nej, vi borde ha sprungit direkt, tror jag. Jag tror att de här åker ner. Okej, här nere, vad finns här för någonting? Jag ser ett stycke Barry. Okej, vad ska vi göra nu? Tänk logiskt. Det här är slut med en utgång. Okej, det här var inte logiskt. Där kom du. Okej. Barry! Jag skulle bara vilja säga så. Om du tror att det är jag som sitter där inne, så är det inte jag. Jag är absolut inte. Okej, upphörs kommer. Okej, jag kan springa snabbt baklänges. Det kan inte du, Barry. Okej. Nej. Okej, ska vi hitåt? Det verkar som det. Boom! Han har fick det fet! Just det. Vänta nu. Nej, han är så galen, den där Barry, Gary, Darry. Okej. Vänta, vad gör han? Han står ju bara klockan på... Okej, då fortsätter vi hitåt. Och enligt mina beräkningar så borde vi hoppa över. Wow, det var så nära att vi ramlade ner. Men det är lugnt. Det är väldigt knixigt här. Okej, vänta. Vänta nu! Måste någon trycka på den här knappen för att den här ska öppnas? Nej. Okej, Barry, där borta. Där borde gå. Hopp! Ner! Punch it! Okej, jag tar tillbaka allting jag sa förut, Barry! Det var inte meningen! Jag kan fortfarande springa snabbare än dig bakläggen. Varför fiser du hela tiden? Där fick det! Så nu när vi har tryckt på den knappen borde vi kunna komma in i genom det här ventilationssystemet. Vad kommer ner till duschen? Det är någon som fiser där inne. Vem är det som nej. De fes så att golvet gick sönder, mina vänner. Okej. Vi ska bara se så att det inte är någonting annat. Det här var jätteäckligt. Okej. Vi hoppar ner här nu. Jag vet inte riktigt varför jag ville hoppa ner där, men tydligen så hamnade jag nere i helvetets mörka portar. Det är en sak som är säker. Varje gång jag kör en obby så hamnar jag på sådana ställen. Den här kommer gå sönder, va? Okej, de går tydligen sönder. Ska du med mig? Men vi klarar det. Hallå? Hej! Sist jag såg någon med brinnande ögon så var inte det en positiv sak, men vi går väl igen. Vänta, är det här en gorilla? Är det en gorilla? Kolla tänderna. Det ser ut som en gorillamun. Vad tror du, mannen? Okej. Oh my god, jag har varit ofad. Jag missade det där helt. Okej, vi måste hoppa över här. Det är fällor överallt verkligen. Exakt precis överallt. Vänta nu. Det kommer en boll som rullar här. Så enligt mina beräkningar borde vi kunna springa fram och vara säkra här borta nu. Eller kan vi ta nästa också? Jag tror vi kan ta nästa. Tillbaks! Det där var alldeles för nära om du frågar mig. Kom igen. Det här är inte en obby för veklingar, mina... vänta nu. Vi kan gå upp här nu. Nej, Barry där igen. Men det ser inte riktigt ut som Barry. Det ser ut som att det är någon annan rackabajsare. Okej, vi ska se nu. Vi smyger. Vart ska vi någonstans? Jag tror vi ska här igenom. Oh my god! Har du skaffat hjälp på ditt ansikte? nej! Ta mig inte! Nej! Okej, jag är inte riktigt säker på vad vi skulle ha gjort där. Man ska vara helt ärlig. Nej! Okej, vi kan faktiskt ta den här vägen. Boom! Yes! Men det känns inte som att det var den här vägen vi skulle gå åt, om jag ska vara helt ärlig. Okej, vi testar att gå uppåt. Är Barry fortfarande nedanför oss? Barry! Okej, jag hör att han fiser där nere. Det är ett tecken på att ni är kvar där. Okej, vi trycker på den. Uppåt antar jag. Yes! Okej, vi ska uppåt. Och här kan vi se om vi går till höger kommer vi till kafeterian. Men om vi går till vänster så kommer vi till security training. Vilket är en väldigt intressant sak faktiskt. Vi kan börja med att trycka på den där. Då får vi lite läsk. Det var gott. Det var snabbhetsläsk. Jag tror vi ska dricka den. Det här är exakt som, vad heter det där spelet som har funnits så länge på Roblox? Det heter Speedrunner. Nej, det heter inte någonting sånt heter det. Okej, det går lite för fort för mitt eget bästa. Okej, hur långt har vi kvar? Vi har en liten bit kvar. Boom. Kan vi göra en 360? Nej, jag vågar inte göra en 360. Jag vågar göra en 360. Vi provar göra en 360. Vi klarade av det. Det var så coolt. Visitor phone center.
Oh my god, det är här jag kan prata med Yumi. För jag sitter ju i fängelset. Då kan Yumi sitta på andra sidan och vi kan prata med varandra. Men vi ska hitta, en stege. Okej, okay. En stege säger ni. Vad ska vi göra med stegen då, mina vänner? Okej, okay, jag tror jag hittar stegen. Bra, vi tar upp den. Vi håller den i handen. Oh, vi ska nå upp dit tror jag. Boom, woo, så coolt. Oh nej, jag ramlar ner. Oh nej, det är någon som blåser här. Okej, okay, vi provar att springa. Jag tror vi åker bakåt om vi inte hoppar. Vi ska se här, jag provar att släppa. Oh, jag åker bakåt då. Okej, okay, det är inte en bra sak. Ma, oh, va? Okej, okay, vi måste klara det. Vi måste klara det. Steg upp igen. Ah, räkars, Robby. Oh, boom, bam. Det är tur att jag har tränat parkour hela livet. Wow, vad händer nu? Okej, okay, vi ska stänga valven. Jag antar vi gör det med den här stora, röda, feta grejen. Ah, då kan vi springa upp, tror jag. Det var, wow, vänta nu. De här blåser ju fortfarande. Hur ska jag kunna ta mig förbi där? Ah, ska vi neråt? Oh, här var ett till valv. Det är den här vi ska dra i också, tror jag. Men vänta, det är en kvar nu. Åh, oh, där borta är den. Okej. Då borde vi dra av. Yes, nu kan vi gå upp igen. Okej. Okay. Så går vi upp här. Så hoppar vi upp dit. Och dit. Nice. Och boom. Oh, det där var väldigt, väldigt svårt. Men vi klarar det i alla fall. Woo! Wow, det är en fläkt här. Men vänta nu, vi ska inte neråt. Inte neråt. Wow, vänta nu. Vad är det som händer? Tänk, Tommy. Tänk, vi ska förmodligen hit och så. Oh, det där var cool. Bubbly bang, är det där Cockberry? Åh nej, jag fiser på oss också. Vi försöker kolla nu. Åh nej, han upptäckte oss. Ja, vänta, what? Ska vi försöka ufa honom? Hur ska vi kunna ufa honom? Vi har ingenting att slåss med. Ouch! Han fes mig rakt i ansiktet. Vad håller du på med, Barry Gary? Åh, där finns en bazooka. Åh, du låter mig vara, Barry. Okej. Om vi kan ta matbazookan. Boom. Och boom. Oh my god! Ah! Ah! Oh my god, han är galen. Vi har skjutit på honom. Wow, skjut med mig. Han exploderade. Det här kan vara det coolaste vapnet jag någonsin har haft. Man skjuter iväg typ mat. Man skjuter iväg mat med den. Men jag vet dock inte om Cockberry är samma person som polis Barry. Wow, jag borde kolla under mig varje gång. Wow, det där var rätt coolt. Men det är inte lika coolt som våran bazooka vi hade. Okej, vi ska klättra uppåt. Utgång står det där. Okej, det är det vi vill. Vi vill gå ut med. Okej. Vi ska åka uppåt en sista gång, verkar det så. Wow, så coolt. Det här är precis som inverted droppers. Skojar du med mig? Woo! Yes! Vi klarar det! kolla min skugga här borta när jag hoppar. Jag har ingen huvud. Hallå? Hallå, det är bara jag, Tommy. Jag försöker hitta ut här. Use metal planks to get to go. Okej, vi måste hitta planken för att komma över här. Oh, perfekt! Okej, vi slänger ner en. Och två. Och tre planker. Nu ska vi bara lägga dem på rätt plats också. Boom. Nice. Wow. Nej! Den ramlade ner. Hur gör jag nu då? Oh my god. Sista nu. Oh, jag tror jag klarar det. Hallå? Ursäkta! Jag är Tommy och jag vill jättegärna... Ah! What? Det är Barry smäckrobot! Okej. Åh, skjut på oss! Skjut med mig! Ah! Okej, vi måste skjuta på hans armar när han har sina vapen. Det är hans svaga punkt, mina vänner. En till! Wow, let's go! Räckas på nollen! Ah, nu skjuter han på oss igen. Woo! Inte en chans, Barry! Oh! Yes! Det fick han, tror jag. Okej, wow. Jag tror vi fick han. Jag frågade vart vi ska nu. Oh, vi ska ut här, tror jag. Oh, SWAT! Kan vi hoppa in i bilen och köra ifrån? Jajamän, mina vänner! What? Kolla, där borta är fängelset. Och här kommer vi på toppen på det här berget nu. Klarar det! Yes, it's done, mina vänner! Tusen tack för att ni kollade på den här videon och hjälpte igenom det här berry. Berry, han kan ju dra åt skogen någonstans, tycker jag. Och plantera sina berries. Fattar ni? Berry, det är typ bär. Just det. Tryck det där borta. Då ser ni en annan video på min kanal. Ha det bra med! Hej då!